Jag hoppade i och badade och sedan när jag skulle kliva upp så kände jag att jag pushade i foten på någonting som satt på badstegen där. På de här ostronen så kan det då sitta den här typen av vibrio bakterier. Så att i och med att jag skar mig och att det blev så pass djupt så förklarar de att det blev som en injektion med de här bakterierna in i blodet då. Så att det blev någonstans mellan 3 och 4 veckor på sjukhus och sedan ett antal efterkontroller och rehab under förra hösten då. Och en operation. Ja, just det. Den upplevelsen var ju ingen höjdare om man trycker sig så. Så att och med tanke på spridningen som faktiskt är av de här ostronen så vet man inte hur vattnet ser ut så skulle jag definitivt råda till att ha badtofflor eller badskor på sig när man går ut. Har du ätit ostron efter det? Jag älskar ostron tillsammans med en bra champagne, så absolut. Det är väl så de ska tas. Det är bättre så än att skära sig på dem.